En annan förbundskapten som tar över efter Alén. Efter OS, Ulf-Dickan Karlsson är min expertkommentator. Och matchen har börjat bäst av 5-6. År gammal som sagt var. Internationellt lite mindre känslig för Gio serva eftersom han har nabbgummi. Gio kanske måste slita lite mer här nu för poängen och då gäller det att han är inställd på det. Backar nu mycket väl. Michel Gadal, tidigare fransk förbundskapten, har varit i Kanada nu i, tror att det är 4 år. Så var han med sina killar mycket i Sverige och tränade tillsammans med oss och har väl snappat mycket från den svenska pingisen. Och var också Gassiens tränare till och med 92 när Gassien spelade OS-finalen mot Wallner. Ja, har du Wallner? Du brukar väl ha, kan man säga, en 4-5 stycken servar per set som ger poäng direkt. Som exempelvis Wallners stora kvalitet. Många fruktar ju hans servar. Rakt fin, fin. Bra tryck i sin sida. Samtidigt tycker jag då Gio och inte alls har börjat matchen bra här och är väldigt stillastående och passiv. Och Kim Tae-soo, Korea, är också klar efter segern mot världsmästaren Konga. Bra backen. Backar nu, 2-0. Kan inte hålla skruven riktigt tillbaka. Där, snabb. Vet, bollarna kommer mycket snabbare, inte så mycket skruv utan snabbt. Och då gäller det att man är på hugget. Och jag är inte riktigt på hugget hittills, va? En av de första skäsen servar. Nej, Victor håller undan honom nu. Så ja, fortsätt. Ja, ja, bra. Jobba, jobba, jobba. Det gör Wallner nu. Bra, 6-6. Senaste poängen. 3-poängsledning igen nu för Johnny Huang. Du. Wallners forehand ger poäng. Kommer här och träffar kanten. Byggde upp forehandläget. Bra. Backhand där igen. Så snabb öppning. Då är mycket vunnet. Det där var ett mycket bra. Då var det kvartsfinal. Dubbel. När Jörgen och Mio försvann. Nu är det alltså match. En plats i kvartsfinalen. Mycket fin riktning på den här bollen. Mitt i magen på kanadensan. Bra backhand. Det var den första. Slår han en oskruvad såg där från Lura Wallner. Ja. Säga på långt avstånd. Den är ju säkert oskruvad eftersom Gio lyfter ut den. Men problemet är väl att man tror att den är skruvad. Underskruvad. Ja, det är det. Det är poängs skillnad alltså. Men den poängen vinner Ruang. Åh, oh, vad snyggt. Åh, oh, vad snyggt. Ganska löst, men oerhört välplacerad på den. Otrolig vinkel där. Vilken retur utav Huang. Jag tror det beror mycket på honom själv här nu, att det är en helt annan fart och fläkt i honom som gör att han kan ju till och med hamna i 0-2 underlägen innan han vänder i match. Ja, nej, det är ju det som är hans styrka, att han spelar till matchen sista boll i slagen. Han får 2-5, 3 poängs ledning för Wallner. Det är 2 poäng där. Där varierar Gio lite grann tempo, precis som du var inne på tidigare i den bollduellen.
och då slår Huang ut till slut. Oh, vilken backhand. Huang. Serv och attack. Serva en sida, sida över och... Mycket snabbt slag. Nät ut. Oh, det var synd. Svår backhand att slå. 11 lika. Och chansa kanske lite med backhand. Det gäller att han hittar det här varierade fina spelet igen. Knappt ut. Bra valv. Oh, vilken servitur. Oj, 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 vilken boll. Vilken fenomenal boll efter en otrolig servitur utav John Huang. Gio tar ju den otroliga servituren och kommer ändå in och får en chans här i bollen, men... Fyra stycken setbollar. Strålande backhand. Kom här en gång till. Nästa poäng. Kanada. Sådana spelare i världseliten. Nej, det är omöjligt alltså. Han har ju svar på allt. Oh, vilken servretur igen han slår. Johnny Huang. Kinesen från Canton. 6 år i Kanadas land. Nu krävs ett jordskred. Han vinner. Vars förbundskaptensperiod nu slutar. Och här slutar det för olympiske mästaren Jan-Ove Wallner. Utslagen i åttondelsfinal. Besegrad utav Johnny Huang, Kanada.